Uppgift 11. Hastigheten V meter per sekund för en motorcykel beskrivs av V av T. V av T är lika med 8T. Där T är tiden i sekunder och T är mellan 0 och 4. Hur långt rör sig motorcykeln mellan T är lika med 1 och T är lika med 3. Så vi pratar om hur långt, så pratar vi om sträckan. Och sträckan är hela tiden, om vi tar integral av VT, alltså integral av 8T dt, är 1 till 3. När vi pratar om sträckan, integralen av en hastighet är sträckan. Alltså primitiv funktion av en hastighet är sträckan. Så sträckan t är lika med 8t upphöjt till 2, dividerat med 2 från 1 till 3. Så har vi, det här är 4, så har vi 4 multiplicerat med 3 upphöjt till 2, så tar jag med 4 multiplicerat med t, nej, 1 skulle vara. 1 upphöjt till 2, så har vi 9, 36, subtraherar med 4, så har vi 32. Och då pratar vi om meter per sekund, så det måste vara det här meter.